Under 1840-talet revs den gamla medeltidskyrkan i Torrlösa i Svalövs kommun i Skåne och ersattes av en ny. Vid rivningen lät man dock det gravkor som år 1614 hade byggts av taget Thott i anslutning till kyrkan att stå kvar. Sen sommaren 1865 besökte Nils Månsson Mandelgren den nya kyrkan och den dåvarande kyrkoherden Bring och meddelade att man under föregående år slutligen hade låtit riva ner gravkoret. Av de nio personer som en gång i tiden hade begravts där så fanns det framförallt en som stack ut. Det var den danska författarinnan, astronomen och släktforskaren Sofie Brahe, syster till Tyko Brahe. Mandelgren skrev På en kattefalk mitt i koret låg ett kistor den yttersta av dessa tre hade redan på 1830-talet blivit öppnad så att där funnes endast ben och gråa stycken av svepningen. Besynnerligt nog var den högra handen ända till armbågen helt och hållet bibehållen. Det var en mycket smal fin hand. I denna kista förvarades de jordiska lämningarna efter Otto Totts maka, Sophie Brahe. Ett fruntimmer, icke mindre märkvärdigt i Danmarks litterära hävdar än hennes broder Tycho Brahe i vetenskapernas. Mandelgren protesterade mot rivningen som han menade hade varit olaglig. Och enligt den information som han samlade in så ska det ha beslutats efter att flera lantbrukare inom socknen var i behov av kalkris till sina åkrar och därför föreslog på en sockenstämma år 1862 att koret skulle rivas, vilket pastorn biföll. Så småningom började man att uppmärksamma protester i Danmark, inte minst från den danska diktaren Hans Peter Holst. Och Här i Sverige publicerade Mandelgren en artikel där han gick till full attack mot kyrkoherde Bring som han höll ansvarig för vandalism. Bring försvarade sig i tidningarna och menade att koret redan varit förfallet och han hade gjort allt vad han hade kunnat för att rädda det. Han ansåg det märkligt att det hade stått och förfallit under hundratals år utan att någon hade brytt sig och när det nu slutligen var rivet så skulle plötsligt alla ha en åsikt om saken. Och vad Sofie Brahes högerhand beträffar den som ännu hade varit välbehållen under 1830-talet men som sedan dess hade förmultnat så ansåg han sig inte skyldig då kistan redan vid hans ankomst till Torlös hade stått öppen. Han anmärkte sarkastiskt att även vackra sjuntimmar hade en tendens att förmultna efter döden trots att de har hava skriva mycket vackert, sinnrikt och poetiskt. En som blev ursinnig på Brings försvar i tidningen var prästkollegan i Norra Bram, G H. Melin som skrev till Mannelgren att artikeln var ovärdig och ett hån emot de döda och att Bring nu sökte skylla ifrån sig ansvaret. Bring kallade även gravkoret för kapellet i sin artikel, vilket Melina ansåg var ett försök att förminska allvaret i rivningen. Det är ju en fråga om Sofie Brahes grav, skrev han. Efter rivningen hade kvarlevorna från gravarna återigen blivit begravda. Fyra personer på den plats där gravkoret hade stått och strax utanför hade fem personer ännu en gång lagts till sin sista vila. Däribland Sofie Brahe. I sin artikel om rivningen avslutade Mannergren med orden Så har det gravställe som innehöll så märkvärdiga personers stoft blivit förstört. Jag har blott anfört sakens förlopp och avhåller mig från vidare betraktelser endast beklagande den förstörelselusta som allmänt råder och på vilka jag framdeles ska meddela flera andra prov på det att det må bliva allom känt hur föga aktning många efterlevande hysa för våra förfäders sista önskan och hur ringa de vörda vad som fordom ansågs heligt.